På fjärde plats med 61 poäng, Vahid Agai. Ni tre som är kvar där, vi flyttar ihop nu lite i mitten i hålet där så alla ser. På tredje plats med 44 poäng, Jalal Yasin. På andra plats med 29 poäng, Stefan Kylander. Och vinnare Lucia-pokalen 2017 bodybuilding senioren minus 70 kilo, Abel Foucault.